Här har vi hotellet, va? Wow. Jag tror inte jag får åka längre dit. Nej du, det vet inte jag. Tyvärr. Oj, här håller de på att bygga något stort. Här. Vattenland. Oceana. Oj, hej, god morgon Alex. Har du bälte på dig? Ja. Oj, bälte, ja. Mycket bälte. Kolla vad coolt. Finaste Göteborg. Vi är tillbaks. Alex. Det är katt. Liseberg, Gran Curiosa. Wow. Coolt. Wow. Buff. Här Alex. Vad fan. Det är lite svårt med en hand ju. Wow. Här är vi i utsikten. Karusell precis utanför. Wow. Nice. Nice. Okej, testa sängen. Nu kom det folk att knacka på här på vårt hotellrum och gav dem här till oss. Varsin påse med, jag vet inte vart. Det var något litet brev här, tror jag, som det stod något på. Varmt välkomna till oss på Grand Curiosa Hotel. Hoppas ni ska trivas. Tackar. Och sen har vi fått... Fuck on! Wow! Är det en döskare? Jävlar. Väldigt lika. Yeah. Vad ska jag göra nu? Äta mat. Ja, bra. På väg upp här. Men Alex. Oj. Det var jag som gjorde så hissen kom fram. Ah. Wow, mysigt. Alex, här är mitt glas. Här får du ditt glas. Tack. Skål. Nu har Alex ångest för att han råkar dubbelsnäpa massor på sin snap. Allihopa i hela snapen. Ja. Lilla Zoe är med idag. Alex leker som vanligt med grejerna här. Man kan inte tro att Alex fyllde 16 igår. Jag vet inte om ni har missat det, men vi är alltså på Grand Curiosa Hotel precis bredvid Liseberg. För jag har fått inbjudan till Liseberg imorgon. Halloween på Liseberg. Jag tror att de öppnar imorgon. Och sen så ska de ha någon biopremiär också för någon ny karusell. Ja, karusell. Någon ny skräckfilm som de ska göra. Så den ska vi kolla på och vi går spökhus. Vi ska fota dig. Alex, vilka rätter ska du ha? Alla. Här är mammas krabbor, ser livsläskiga ut alltså. Och så att det är liksom tentaklerna kvar. Acho! Hej och välkomna till Alex testar. Idag ska vi testa om man är så trött och så man inte kan röra på sig men vill ändå kolla på TV:n. Då gör man så här. Så gör man. Om. Om man är trött och vill kolla på TV men inte orkar röra på sig, då gör man såhär. Ja. Alex, jag var så taggad på att åka rutschkana ner till lobbyn för att köpa dricka. Men den har stängt nu. Oj. De har kladdkaka på frukosten. Med Halloween-tema. Oj, den var lite hård. Jag ska ta mittendelen bara för att jag kan. Oj, det går inte så bra för mig här. Vi hörs. Theo, sovrum. Fönstret ner till innergården. God morgon gänget. Det är en ny dag. Det är fredag. Friday day. It's Saturday, Sunday. Vi ska ner. Oj, nu ringer pappa. Nu kommer hissen. Vi ska ner. Vi ska på stan.
Jag ska kolla efter en ny vinterjacka. Skitsnygg ju. Då var de svarta snyggare. Ja. Wow. Flytta inte. Det blev det. Wow. Vart har vi hamnat? Alltså det är så mycket sushi. De här ser jätteintressanta ut. Jag ska smaka. Doppa lite soja. Va? Mm. Gud. Den här var asgod. Aha. Sådär, nu har vi varit på stan lite. Och jag har shoppat lite grejer. Lite kläder och så. Och nu är tillbaks på vårt fantastiska hotell. Grand Curiosa. Och nu ska vi gå upp, byta om, ladda lite. Sen ska vi dra in till Liseberg. Ja. Live musik i baren. Är det du som ska uppträda, Alex? Ja, det är jag på bilden här, ser du. Ja, väldigt likt. Ja, men det är likt. Där är jag också. Ja. In i parken. Vad är det första vi ska åka? Nej. Helix är dock banger, men jag vet inte vad vi... Har du bokat det? Jo, men det är senare. Vad är du sugen på? Jag vet inte. Han vet inte så mycket. Nu ska vi testa Lisebergs nyhet. Vi återkommer med... Nyheten kommer inte bli år sedan. Ah, ja. Ja, vi har inte åkt den här innan. Så vi ska göra en ärlig review sen efter hur vi tyckte den var. Vi ser ju kanske lite för barnsligt för oss. Ja. Men vi får se, vi hör av och vi återkommer. Och ni kommer igen. Hej. Jag ser ut som Daniel Norberg. Vad ger vi Luna? 2 av 10. 2 av 10? Jag tyckte den var lite rolig. Den var lite kort dock. Kanske en 5 ändå. Hej Alex, nu ska han skjuta här. Mitt i prick alla gånger. Ja, det var bra. Inte riktigt prick i alla fall. Ja, det var sämre. Ja. Alex, sista skott här nu. Du sköt inte här snart. Okej, kör igen. Okej, nu ska vi. Nej. Det har varit en miss. Alex gick 31, det ska jag slå nu. Ja, men så jävla feg. Vadå? Sopa. Ändå. Utan armbågen i. Du kan inte vinna ändå. Exakt. Tänk så här. Jag kan ju typ inte gå här på Liseberg utan att det kommer fram folk hela tiden. Och jag älskar när ni kommer fram och vill ta bilder och så. Men man kan liksom gå 5 steg så kommer det någon ny liksom. Så man hinner inte till karusellerna när vi har liksom så här bokat tiderna. Men vi kom på en jättebra idé. Vi köper Halloween mask så kan vi gå runt med dem. Får vi se om det hjälper. Lösningen är... Alltså, grejen är att alla masker som var där var ju så här skit. Så, nej men de, alltså, jag kan inte gå runt i liksom en stor så här, clownmask. Så det här fick bli det bästa alternativet. Så vi ser, jag tror inte det är så många som kommer känna igen mig nu. Alltså. Okej, nu ska vi köra basket. Jag ställer upp den här. Och så då, den här. Okej, jag står där. Var det den här, Alex? Okej. Var det denna? Klara, färgen. Kör! Här står det på den här. Jag vann Alex. Jag rör. Vadå fusk? Jag kan inte fuska på. Ah, ja, den här Halloween-masken hjälper typ inte så mycket ändå. Nej, det var misslyckad uppdrag. Jag fattar inte. Men nu ska vi gå och möta upp våra vänner som ska komma hit. Ja. Sen ska vi gå i spökhus. Ja. Alex är livrädd.
Jag är så taggad. Nu har vi hittat de här också. Nu ska vi, nu vi har ätit lite och vi ska gå, nu har det blivit mörkt också, men vi ska gå och kolla de clownerna och dem och se om vi hittar något kul. Och det är typ en timme kvar tills, oj, jag bor nästan där. Jag håller på att dra igen. Nej, men vi ska, det är typ en timme kvar tills den här filmen och det här eventet börjar. Men vi ska se vad vi hittar på tills dess. Ah, du är kittlig, va? Du ser kittlig ut. Eller? Kom igen, Alex. Nu kommer basketbrossen här. Ja. Vilket är det nu? Tack. Nytt! Stavica! Vilken fin biljett du har fått, Alex. Tack! Den ska jag lägga i bakfickan. Okej, bra. Nu blir det bio! Jag tror att det är dit vi ska. Ni får hänga med. Okej. Oj, så det. Har vi två var då? Ja. Vad gör vi? Vad sa du? Vad gör vi? Nu sitter vi här inne i någon biosalon typ. Och popcorn. Snart börjar filmen och jag är taggad. Ja. Hoppas den är läskig. Vi kommer tillbaka efter filmen. Nej, vi ses under filmen. Okej. Okay. Nu börjar filmen. Nu är det bioreklam. Okej, nu ska vi gå vinden, ett spökhus här, Liseberg. Jag har gått den här innan, så att, det blir kul, den här är rolig. Filmen, banger, rekommenderar jag att se på den om ni har tänkt göra det. Eller om ni inte har tänkt göra det, gå och se den. Nu har typ alla, alltså parken har ju stängt för allmänheten. Men vi som var och kollade på filmen får vara här i det här området i typ en timme till, själva. Så det är nice. Så att, nu ska vi gå spökhus. Woo! Nu har vi gått två spökhus. Jag försökte filma i fickan på en av spökhusen. Den första vi gick. Och då råkade jag tappa ut mobilen. Alltså, mobilen flög ut ur min ficka. Och sen kom det någon docka där med min mobil. Jag bara, åh, tack! Men det blev inte så bra film då, men jag tror att man hörde att vi skrek lite. Men sen det andra spökhuset vi gick, alltså traumatiserade. Det var det värsta jag gått i hela mitt liv. Det läskaste jag gått i hela mitt liv. Det var en där inne som var mördaren. Mördaren i filmen. Vi gick 3 mil också. Var, mördaren i filmen var ju där. Hela vägen. Och putta någon gubbe på. Den här stora gubben som gick, han bara puttade på mig. Han tog på oss. Han drog i oss. Alltså, han hoppade på oss. Han stod i hörnet på taket. Så bara satte han upp benet och bara började klättra i taket. Ja, alltså, fy fan, så vi skulle gå under honom. Det var det värsta jag varit med om i hela mitt liv. Ja, det var kul i alla fall. Men jag är så alltså, ledsen att jag inte fick filma andra gången vi gick. För andra spöken så hade det blivit så bra material. För jag, alltså, vi låg på varandra på golvet och skrek. Och det var liksom kaos. Ja. Men nu ska vi gå till hotellet. Sådär, nu lämnar vi hotellet. Och jag vill bara säga tack så mycket Liseberg och Grand Curiosa Hotel. För att vi har fått vara här och spela in. Och fått komma hit. Det har varit skitkul, jättemysig
helg. Det är inte ens helgen, men nu är det helg. Ja, det var helg igår också. Jättemysiga dagar här i Göteborg. Allt är lika trevligt. Nej, men tack så mycket för att vi fick komma och vara med på Halloween-premiären av era nya skräckfilm. Bangerfilm tycker jag absolut att ni ska gå och se om ni får chansen. Och nu ska jag till Motala och ha spelning. Så jag måste avsluta den här videon här. Men tack för att ni har kollat. Hoppas ni har gillat videon. Prenumerera så ni inte missar alla kommande videos. Och ni får gärna skriva i kommentarerna vad ni vill att jag ska. Nu går Alex ut till soptunna. Nej, men ni får gärna skriva i kommentarerna vad ni vill att jag ska göra för videos. För jag har lite... Nu gör jag ju mest bara videos när jag är iväg. Men ni kanske gillar det. Jag vet inte. Skriv gärna i kommentarerna och vi hörs i nästa video. Puss och kram. Jag vill bara visa. Under natten. Så är det någon... som har tagit... Ja, någon har tagit våra backspeglar. Alltså själva inte det, de har inte gjort någonting. De har bara tagit själva spegeln. Kanske ska ha hemma och sminka sig eller någonting. Ja, tack. Men hej då! Hej då!